Hej, vad kul att du har hittat min bilkanal på nätet. Ja, bil och bil förresten. Idag ska det inte handla om bilar utan tvåhjulingar om motorcyklar. Jag får många frågor om Christer Glennings inslag om motorcyklar och mopeder och jag har plockat fram ett av dem. Här kommer det. Ja, så här års är det väl många som går i tvåhjulstankar och inte minst då många ungdomar som gärna tänker sig en ny moped. Vi ska titta på ett par nya mopeder och det här är en utav dem. Det kan vi säga ett mellanting mellan skoter och vanlig moped. Det är en japansk Honda som heter Vallaro och den har en hel del finesser. Bland annat elstart sitter här uppe, men det finns också en kick på den. Sen har den något så ovanligt som aluminiumfälgar som är lackerade och det är ju ganska ovanligt på moped. Sen här under sadeln finns en liten finess. Ett bagageutrymme som är så pass stort så att man faktiskt får in en hjälm. Och då kan man alltså lägga ner sin hjälm när man parkerar och låsa om den så den inte blir stulen. Men det finns naturligtvis också mopeder för den som vill leka motorcykel. Och den här motorcykelliknande moppen kostar hela 16 495. Den andra är heller inte gratis, den kostar 10 och 9. Möjligen var det bättre förr, i varje fall när det gäller priser, för att det var betydligt billigare. Här har vi en klassisk Monark motorcykel, en 250 från 1952. Och det var på den tiden den fattige mannens bil, kan man väl säga. Det var en sån som man åkte till och från jobbet med och den var så egoistisk att man till och med bara hade en enda sittplats. Fanns ingen möjlighet att åka med på den en gång. Men 50, 60 och 70-talen var ju engelsmännens tidsålder när det gäller motorcyklar med alla de stora märkena. Och den här som är en BSA Golden Flash från 1955. Det är en tvåcylindrig 650 kubikare. Den får väl vara en bra representant för när engelska motorcykelindustrin var som störst. Det här var en sån cykel som man naturligtvis också åkte till och från jobbet med, men framförallt så använde man den under långa, trevliga semesterturer. Det var i mitten av 80-talet som engelska Triumph dog som motorcykeltillverkare. Då gick de i graven ihop med många andra engelska klassiska märken som AJS, BSA, Matchless, Norton och många, många flera. Den engelska motorcykelindustrin var död, utkonkurrerad av japanerna. Men idag så är engelska Triumph tillbaka med den här cykeln och faktiskt flera andra i ett modellprogram som är högst modernt och kan man väl säga ser ut ungefär som japancyklarna gör idag. Men det roliga i den hela sagan är väl att japanska tillverkare idag börjar titta på hur engelsmännen såg ut på 60- och 70-talet. Ja, det är faktiskt sant. Det här är nämligen en japansk Kawasaki Z4 1100. Den har visserligen dubbla skivbromsar fram, den har en fyrcylindrig motor på 73 hästar. Och baktill så hittar vi svängarmsfjädring i bästa 60-talsstil. Den har också en ganska enkel instrumentering och inga kåpor alls. Så 60-talslook har den, men den har definitivt inte 60-talspris. 84 och 9. Men det här är en helt modern Triumph Trident Sprint 900. Den kostar 94 och 5 och då är den minst lika modern som moderna japancyklar. Trecylindrig motor på 100 hästar. Men det finns förstås alltid nya trender inom det här med motorcykelåka och det är inte att fränga omkring på såna här snabba cyklar. Nej, det är istället att ge sig ut på grusvägarna och åka lite lugnt och värdigt. Den här nya trenden kan man väl kalla för, ska vi säga, offroad touring. Och då behövs det en helt annan typ av cyklar än snabbhojar. Det här är en riktig glidare. Det är en japansk Yamaha med riktig Harley Davidson stuk. Modellen heter Virago 750 och den kostar strax under 60 000. Det är ingen utpräglad snabbhoj utan en glidare. V-motorn ger 56 hästkrafter och mycket krom är det ju. Det här är mera en riktig terrängcykel och den heter Yamaha Tenere. Den har en encylindrig motor med 5 ventiler per cylinder och 48 hästar. Det är en bekväm cykel att åka på även om det skulle vara lite tuffa vägar. Och för att förbättra komforten så finns det gastrycksstötdämpare bak. Priset för den här Tenere är 57,9. Ja, det här med offroad touring, det kommer från USA som så mycket annat inom motorcykelindustrin. Och jag har nog säkert inte fel om jag tror att det här också blir sommarens stora fluga här hemma. Ut på grusvägarna och må bra. Men det här är förstås ingen grusvägshoj. Det är den mest moderna motorcykelindustrin idag kan förmå. Yamaha GTS, en revolution.
Framförallt den här framgaffeln, det är en enkel svängarm som arbetar helt oberoende styrning. Den har också fått en så kallad deltaram, där motorn är en av bärande enheterna. Dessutom så har den låsningsfria bromsar och katalytisk avgasrening. Den har också en fyrcylindrig motor som är på 1000 kubik och 100 hästar. Och prestandan, ja, den är riktigt duktig. Den är nästan som en Formel 1-bil. Den här framhjulsupphängningen ger ingen nigning vid bromsning och det betyder säkrare köregenskaper. Det här är också deltaramen där motorn ligger inbyggd inuti. Och från motorn så kommer 4 stycken avgaspiper som går genom den katalytiska avgasreningen. Och därmed minskas också avgasutsläppen högst avsevärt. Ja, det är en tjusig maskin. Det är den första riktiga maskinen där nytänkandet har fått råda i alla avseenden. Men när smakar det så kostar det sannligen också. Priset är 121,9. Men det var inte bara nya motorcyklar som intresserade Christer. Lika mycket var det att skruva själv och titta på de här gamla klenoderna som han gjorde i det här reportaget. Mikael Gävert i Oskarshamn vill ha mer motorcyklar i Trafikmagasinet och visst ska det bli det. Håll till godo. Det här är härliga ljud från en svunnen tid. Så låter det nämligen om gamla motorcyklar som kanske i många år stått som vrak, övergivna i någon lada och nu renoverats upp till nyskick. Men hur blir man då intresserad av något så pass udda som gamla motorcyklar? Det är ju i allra högsta grad teknisk kulturhistoria, motorcyklismen och framförallt då motorcykeln. Så här kan det börja. Det här vraket som är en god bit för entusiasten var 1928 en ny Ariel. Så här kanske den ser ut om några år. Det här är förstås ingen Ariel, det är nämligen en engelsk grudge från 1933. Men det är ett bra bevis på hur gamla fina motorcyklar kan renoveras upp till nyskick. Ja, det går förstås åt massor av skruvartimmar hemma i verkstaden för att få allt att passa. För att hitta alla rätta delar och sen få ihop allt så att den färdiga motorcykeln får rätt utseende och framförallt rätt funktion. Det betyder naturligtvis mycket letande efter delar. Och för att vara på den absolut säkra sidan när man renoverar gamla motorcyklar så samlar man på sig, ska vi kalla det för bra att ha-grejer. Och det ställer man i hylla på hylla. Förr eller senare kommer de här bra att ha-grejerna till användning. Och behöver man inte prylarna själv så går det alltid att byta med någon annan som kanske har exakt rätt pryl för den egna motorcykeln. Och skulle inte det heller fungera så får man helt enkelt själv tillverka de delar som behövs för renoveringen. Det betyder förstås mycket jobb och kostnader. Ett besök i renoveringsverkstaden kan bli rena historieparaden. Kommer ni ihåg den här? Tjeckiska Java CZ som användes bland annat av svenska försvaret. Det är förklaringen till den gurburgröna färgen. Och här handlar det om en 30-tals TT-räser med riktig Japp-motor och gamla engelska BSA. Ja, det var utländska motorcyklar det. Men svenska då, som exempelvis Husqvarna, hur var de tekniskt sett på 30-talet? De är väl nästan ett strå vassare. Det är väl bara att de tillverkades i så få exemplar så att de kom inte ut i världen så att folk kände till dem. Men de var nog kvalitetsmässigt mycket bättre. Ja, tänka sig. Nu när gamla fina Husqvarna inte ens är svenskt ägt längre. Sådana här godbitar för motorcykelentusiasten kan man hitta på många svenska museer. De här de kommer från motorcykelmuseet i Surahammar och det är ett av de största motorcykelmuseerna i Sverige. Ja, det finns en hel del att välja på i sommar för bil- och MC-intresserade. Tyvärr kan det vara lite si och så med skyltningen till många museer. Bäst information om öppettider det får man